Så, nytt projekt igen. Snabbt projekt, borde väl gå på en eftermiddag, tänker jag. Det här är en drivaxel ur en fyrhjuling. Och det som har hänt är att vinschen fram till på fyrhjulingen har gått sönder. Det gick inte att spola in linan. Och då har ägaren bara virat upp linan fram till på fyrhjulingen. Det är den här fyrhjulingen. Men den linan har trillat ner härifrån, åkt under fyrhjulingen och så trasslat in sig någonstans runt bakaxeln. Och han upptäckte inte det i tid och så, ja, det fastnade ju såklart. Så han gasade bara och tänkte, vad fan sitter jag fast i? Och så gick den av, axeln som ska gå här inne mellan växellådan och bakaxeln. Och så som den här är byggd, för att man ska kunna köra alls nu, så är man tvungen att ha i fyrhjulsdrift så att den inte... sätter man i tvåhjulsdrift och försöker ni bara driva bak, men det går ju inte. Och så man måste ha i fyrhjulsdrift och difflås för att kunna köra med den. Så den är ju väldigt dålig att köra. Och den här finns inte att köpa nytt till den här. Det är letat delar nu i några år, har själv försökt hitta delar. Jag googlade en stund, jag hittade inte heller någonting. Den här gick av och det sitter ett nytt knutkors här i nu, men de här själva gafflarna här i, de har ju blivit krokiga. Och det var jag som bytte det här knutkorset för några år sedan. Jag sa det att det kommer inte hålla, det kommer inte fungera, så här går den fint. Men åt det här hållet går den väldigt trögt och man känner att lagren räknar. För att grejerna linjerar ju inte, de här lagerlägena. Ja. Det är inte bra helt enkelt, och det är ingenting att börja ödsla tid på att försöka rikta den här så att det blir så bra, för det känns inte som någonting som är så enkelt att göra. Jag tror det här materialet är lite utmattat som det är också nu. Så lösningen blir den här istället. Det här är det billigaste jag kunde hitta som var i nära samma storlek som original. Nog nära så att man kan göra om det så att allting passar. Så som det här sitter original, så sitter den här in i växellådan. Det kommer sitta en skruv och en stor bricka här och förankra den dit i. Och enda glidskarven man har, det är den här splinesen här. Så den är viktig att vi har kvar. Den här har bara 30 mm hål och ett kilspår. Så jag måste hitta på någonting. Jag har planerat lite grann, men allt kan ju förändras. Så. Så.
Perfekt. Jag har aldrig spänt upp den här så här, men nu syns det i alla fall. Tyst. Nu syns det i alla fall tydligt för mig hur krokig den här är. Den här är, alltså den pekar väldigt mycket neråt. Skruven är nog lite för lång kanske. Ja, kanske inte. Där. Bra. Jag tror faktiskt jag sätter upp den här igen. Försöker få bort den här färgen. Så när man svetsar ihop det här får man inte en förorenad svets för att man inte har tagit bort målarfärgen först.
Sådär, tillbaka till svarven och tar den här diametern till slutgiltig. När den väl sitter i sjucken så går den rakt. Sen är det bara att köra på. Lite färg i den så jag har fått knacka dit den med plasthammar. Jävlar. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love. Sådär, ska jag sätta tillbaka polygripen i fickan så jag inte tappar bort den bara. Fy fan vad fint. Titta där. Sådär, jag har tagit bort färgen på de här två. Eftersom att det ska svetsas i dem. Så den här ska in dit. Den här ska in hit. Den går in en liten bit. Och sen kommer den här skruven och den här brickan att gå in i växellådan så den sitter därifrån. Då har jag tagit ner diametern lite grann på skruven. Så att den passar i det här hålet. Så. Så jag har måttat det här efter att den här brickan ska bli jämns med kanten här på insidan. Och sen kommer skruvskallen sticka upp lite grann. Men det gör ingenting. Så var det original också. Man kommer ju inte kunna köra kardanen hela vägen. Knuten hela vägen ditåt. Men det behövs inte där. Så ska se om vi kan pressa ihop det här och så
kanske svetsa ihop. Jag hoppas det går att svetsa i det här. Jag har inte provat i den här som jag köpte att svetsa. Men vill jag ju märka. Annars får jag väl hitta på något annat. Jag vill nog inte trycka in den längre. Den sitter så här nu. Jag hade kunnat ta ner den här, korta ner den ganska mycket mer. Men det blir bra så här. Så jag slipar ner det där lite grann sen, men annars så är den här färdig. När jag nu bygger den här så har jag ju mätt längden original på hur lång den här var. Alltså ja, på axeln som passade i fyrhjulingen. Och sen måste jag ju mäta hur lång den här blir. Och så måste jag ju korta ner axeln. Den här axeln måste jag ju korta ner då motsvarande. Så då har jag bara tagit original, så jag spänt den i skruvstycket just så att den hålls rakt. Så den sitter rakt mot båda käftarna. Och så mäter jag längden. Och för att göra det på den här så måste jag såklart sätta ihop den igen. Men jag är inte sugen på att stoppa i knutkorset igen. Plus att jag fick några jävla järnsläpp. För jag har plockat isär såna här förut. Det är inte liksom första gången jag tar isär en sån här. Men jag vet inte varför jag inte kom på hur man ska göra. Så jag har råkat spräcka 2 av de här lagren. Och jag är inte sugen på att stoppa ihop det för att mäta med den här igen. Så jag ska beställa ett nytt knutkors och byta ut det bara. Det är ju standardmått på sånt här, så att den dyker upp om någon dag. Och så länge så har jag bara gjort 2 stycken tappar som man stoppar in så här. För det spelar ingen roll om den sitter ihop så här eller om den sitter ihop som den ska. Längden kommer ändå bli densamma. Så nu ska jag hålla den så här i skruvstädet och mäta längden. Se om man kan få den att sitta rakt. Jag hoppas att det funkar i alla fall.
Det där ser väldigt rak ut. Nu är det bara ett problem och det är att jag har gjort fel. Jag kommer inte åt att mäta. Måste göra sådär. Nu då. Det där ser bättre ut. Lite för korta skänklar på den här. 137 är väldigt nära. Ska se om jag har något bättre att mäta med. Ja, vi är på 137. Jag har nu mätt och jämfört den här mot den original som jag inte längre har, men jag tog ut mått då. Det skiljer 25 mm. Så den här axeln här måste kortas ner 25 mm. Men de här splinesen måste jag ha kvar. Så jag planerar på att svarva bort den här svetsen här. Sära på de här. Kapa ner axeln så långt som jag behöver. Och så minska diametern så att jag kan skjuta in den igen och svetsa fast den på nytt. Och då har jag tagit måttet från den här plana sidan där ända dit. Så vet jag sen när jag sätter ihop den att den faktiskt är så lång som jag vill. Se hur djupt den där svetsen går. Jag tror inte jag kommer ner hela vägen med det här verktyget, men den överlever nog bättre än vad en avstickare gör, tänker jag. Det ser inte ut som att jag behöver vara så orolig med att få grejerna att gå rakt i alla fall. Vad fan har de byggt här? Det här blev just intressant. Jag var lite fundersam om mitt blev nog rakt som jag har byggt. Men alltså, om den kastar typ, vadå, 3/10 där tror jag det var. Hur mycket kastar det inte där ute då? För här var det knappt ingenting. Där redan var det 3/10. Där ute lär det vara snack om 2 mm. Kolla. Då har vi en sån här reserv om vi vill ha. Om det inte var en svets där så hade jag nog vänt på axeln, för de här splinesen är ju oanvända. Har vi 0,2 mm och sen är den kortad.
svarva ner den. Får jag mäta på andra sidan. Det var ju smidigt. Ja, jag ska myggsvetsa det här, men jag tänker inte filma det, för sist när jag har filmat det så sprätter det massa på kameralinsen, så det får vara den här gången. Så det är några dagar senare nu. Den här är svetsad och färdig. De här två har jag satt på lite färg, och ja, jag svetsade klart dem såklart och satte på lite färg. Här har jag svarvat ett litet täcklock, pressat i och svetsat fast. Så de är färdiga. Allt är färdigt att montera ihop. Den här är ju det knutkorset som satt i här i. Så den här är ju ny och oanvänd, men jag råkar ju chippa sönder de här lagren för att jag var ett klantarsel. Jag tar på mig det är ju mitt fel, men jag kommer såklart inte montera ihop med det här. Så jag har köpt 2 stycken nya knutkors här, för jag var lite osäker på om det skulle vara en 54 eller om det skulle vara en 54,8 som passar bäst. Så nu har jag köpt en av varje, för jag skulle inte vilja köpa hem en sån här, vänta några dagar och sen visar det sig att det var den andra jag skulle ha. Då ska jag dessutom betala frakten en gång till. Men framförallt så måste man ju vänta i så fall. Jag ser att det inte finns någon fettnippel i den här. Det här är 54,8. Ja, det finns en fettnippel där. Titta där. Jag ska ta ett skjutmått och ska jag mäta över här om man klämmer ihop. Så ska jag se vilken av de 2 nya som passar bäst. Den här blir ner till... Fan, den är lite längre till och med, va? 55,7. Nej, här är nollad. Ja, okej. 55,70 om man klämmer ihop den helt. Den här är 56,2 ungefär. Och den här är 54,60. Så om den här lite bredare får plats så att jag hellre den 55,70. Det är ändå 1/2 millimeter, det är ganska mycket. Det är samma åt båda hållen. Nej, 55,53. Den här är nog inte helt ihop. Nu. Ja, den här får plats, så vi kör på den här som är lite större. Bra, då har vi klurat ut det. Det är den där, får se nu. Den där är mot den axeln. Då ska vi så här. Då blir det precis som det har varit. Titta där. Vill inte vara för långt in bara nu.
vi tar det försiktigt här. Inget spår ännu. Där har vi ett spår. Just ytterst lite till vill jag ha. Ska se. Fan vad svårt att se om den är i spåret runt hela. Ja, den måste den snärta till sådär. Jajamän. Hur jävla trögt går den? Jag ser ju att den går rakt där. Jag har varit noga med att inte få färg dit i. Jag vet inte om det är grader. Om det är grader vid låsringspåren kanske. Det har jag ju inte kollat. Nu är den på väg in. Så där. Perfekt. Den gick i. Sista. Då är den ihop. Det finns en liten miss jag gjorde. Och det är att fettnippen blir in mot växellådan. Så den är lite svårare att komma åt. Men den funkar ju att ha där också. Det är inte hela världen. Det sitter en damask här original. Och så ska vara det svarvat ett O-ring-låsringsspår likadant som här. Så sitter en segersäkring där i. Men den satte inte jag tillbaka hit. För det finns ju som ingen anledning. Det är ju svetsat här. Då har vi den. Vi ska ha en till damask. Först vad kort den här axeln har blivit. Så. Det där. Och det var en drivaxel det. Ja, det återstår väl inget mer än att prova att montera den och hoppas att jag har tagit rätt mått. Och att det blir rätt. Kanske ska montera en fettnippel här. Jag tänkte i alla fall smörja den efter jag har monterat. Men just nu känner jag att det kanske är smartast att smörja den nu. När jag kommer åt allt lätt. Så ifall man måste byta ut ena fettnippen. Så behöver man inte hålla på och böka där sen. Ja, det börjar komma nytt fett överallt till och med. Lite kontraster, för jag är van vid att man kan stoppa en halv patron i ett knutkors.
Vi smörjer in lite grann. Rostar det inte. Titta vad fint. Bra, jag tänkte att jag kanske har en trasig nippel. Kom ut ur alla nu, tack. Och nu finns det där i. 2 av dem var ju redan fulla med fett, så jag måste ju göra så att det kladdar ut ganska mycket ur dem. Så, nu har jag monterat dit drivaxeln. Det är inte så svårt att stoppa dit en sån här. Det finns 4 skruvar här under som håller fast själva diffklumpen. Och de har jag tagit loss så jag kunde dra bak diffklumpen kanske 7-8 millimeter. Ska se om vi får något lyse här. Kan jag visa hur det blev. Där går den in i växellådan. Skruven sitter där, jag har dragit åt den och det är Loctite på den precis som original. Fettnippen är inte alls svår att komma åt som jag tänkte och den kan inte heller ta emot, så det är bra. Sen har vi glidskarven här, den har jag smort in såklart vid montering. Så det ska fungera några år. Här sitter den bara med en sprint igenom. Så ja, det är samma mått på axeln längdmässigt då som original var, eller så nära jag har kunnat komma. Så det är väl inget mer kvar än att prova. Jag ska stoppa dit det här bukskyddet i plast igen bara. På den här så har man fyrhjulsdrift och tvåhjulsdrift. Trycker man in den så är det tvåhjulsdrift. Och man måste trycka in den för att kunna skjuta den åt sidan. För att kunna trycka på den så den kommer ut så att difflåset går ur. Och varför man måste göra så skulle väl förmodligen vara för att ingen vill köra med difflåset på när man kör på en landsväg. Och det här förhindrar då att man kör med fyrhjulsdriften på landsväg och nöter ut allting. För det ska man inte göra. Så de har nog byggt det så på grund av det här. Men eftersom att det är så här så var man tvungen att ha den i difflås och fyrhjulsdrift. För sätter man i tvåhjulsdrift då snurrar ju bara växellådan på bakre utgången. Så kommer man ingenstans. Så man var tvungen att ha difflås och fyrhjulsdrift för att kunna köra överhuvudtaget när man inte har axeln där bak. Men nu fungerar det. Så jag skulle säga att än så länge är det lyckat, men antar att tiden får avgöra. Man måste använda den för att se om det där håller. Men ja, jag är nöjd. Jag är nöjd. Och om någon undrar om jag inte nu har sagt det, det är en Hisun 800. Jag vet inte exakta modellen, årsmodell och så vidare, men i alla fall så finns det inte att få tag på reservdelar. Då får man komma till mig.